Tjena, tjena och välkommen till en ny drinkvideo då. Idag är det Winter Edition vi kör, som vi har lovat. Och idag, mina damer här, så befinner vi oss på Ice Bar Stockholm. Där vi kommer göra lite sköna ljuddrinkar, lite olika drinkar. Det är ändå vi ska se grabbarna, vad de har lärt sig. Så nu tycker jag att vi kör igång det här och deltagarna är... Välkommen boys, hur känns det? Ja, jag är taggad som fan igen. Nytt klimat nu, det är ingen sommar och sol utan Nej. Det är i kylan. Det känner vi. Det är kallt så in i... Ah, alltså jag vet inte hur många minus. Om vi bara drar lite snabb recap här, för det är så jävligt kallt här inne. Ja. Men vackert är det. Corey, det gick ju inte så bra för dig förra gången. Du kom ju sist och så har vi kommit två. Limpan, han var ju på solsemester då. Jag var ju faktiskt på en bartenderutbildning. Var på en bartenderutbildning? Som jag failade ju. Du failade? Nej, det gjorde jag. Alltså. Men jag... Ska ha lite högre krav på dig, ska förvänta mig lite mer. Du har ändå alltså, gjort grunderna så att säga. Jo, men vi får väl se hur det går helt enkelt. Jag skulle säga att jag presterar bättre när jag är lite King Kong. Lite King Kong. Ja. Men boys, jag tänker så här att idag är ju ett annat koncept som ni kommer se i videon. Och jag tänkte faktiskt bjuda er på någonting nu. Jag kallar den för skidbacke med Rudolf då. Så jag har lite skidbacke här. Och sen lite kanel då mot julen då. Så lite Rudolf. Så det är skidbacke med Rudolf här. Så då kör vi boys. Ska vi dricka? Yes boys. Då kör vi skidbacke med Rudolf. Ja, skål då. Skål boys. Skål då grabbar. Vi inviger vi. Åh, vad kallt det. Drink video Winter Edition. Skål för fan. Skål på det. Ja, men jag tänker att alkohol gör lite varm i blodet. De här grabbarna behöver komma igång. Men nu har alla i alla fall en jämn start med alkoholen så att säga. Det var helt sjuk support på senaste drinkvideon och verkligen stort tack för det. Och det är därför vi gör en till, för ni ville ha en till. Vi bad om 10 000 likes, vi fick 15 000 likes, nästan var det va? Ja, nästan. Alltså vi är typ så här 200 likes ifrån. Så vill ni ha en till drinkvideo där vi gör något ännu bättre, ännu sjukare, likea videon nu. Få den här videon 10 000. Tummar du? Ja, alltså, 10 000 bra. Ja, det är ni som bestämmer om vi ska köra en till sån här rackare. Och vi har ju ett nytt koncept då, så grejen är att det vi kommer köra idag är att den som gör sämst drink, den måste dricka upp sin drink. Så efter varje runda så kommer vi tre få göra en drink. Kasper kommer bedöma dem. Och det kommer vara en vinnare varje runda. Den som vinner den rundan behöver inte dricka sin drink. Men de andra två, de måste dricka upp sin drink. Ja, exakt. Så i slutet av videon ska vi kolla vem som har högst promille. Och den som har högst promille har helt enkelt förlorat. Och den som har lägst promille, den vinner. Så vi kommer supa idag. Vi krakar en onsdag. Ja, men jag måste ju ändå säga att ni har ju större fördel. Varför då? Ni är större. Alltså allt fördelas ut med vikten. Men du är längre. Och du har gått en bartenderkurs. Ja, exakt. Så du ska blanda. Tål alkohol. Vi kör igång med drink nummer ett. Det var lite kyligt så var man ju tvungen att klä på sig liksom, kläder efter väder så att säga. Tänk att du kör igång första drinken här, jävligt simpel. Det här var något en bekant sa till mig att vi borde testa. Och jag tänker, varför inte? Vi kör bara i några isbitar. Det är redan typ 8 grader här. Kör med lite Jäger, en sexa. Och så enklare än så är det inte, så kör vi lite julmust då. Det är ändå jul snart. Man ska fira, kolla på Kalle Anka, uppsitta kväll. Citronskiva till det här skulle också kunna gå bra, vi har ingen. Jag tror jag spiller över lite nu. Ja. Får jag säga skål på er så kör vi. Botten upp. Jägermust heter den. Den heter Jägermust. Jag tänker att vi börjar lite simpelt så att grabbarna får värma upp sig. De
De sa att de känner sedan lite King Kong efter skidbacken med Rudolf. Så nu kör vi in första deltagaren då. Ah, tjena, tjena! Välkommen! Tja! Samuel, jag har lite höga förhoppningar på dig. Varför har du det? Om jag får fråga. Du är ju veteraner här, du har varit med i varje avsnitt, du har gjort din grej, du har ju försökt att magfifta mig och allt möjligt med cyberdrinken och om man inte ska glömma bort det. Jag måste bara säga att jag ber om ursäkt för den drinken. Jag var på lite busumör. Ja, men det är okej, alla kan ju vara på busumör. Men nu går vi ändå mot julen. Ja. Och då ska vi vara en familj, man ska krama och man ska hålla på och latcha lite med skidbacker och sådär. Så det du har framför dig idag, det är en ganska simpel grej. Du är Jägermust. Jägermust? Jägermust. Är det här en riktig drink? Ja, det var något jag tittade på internet. Okej, okay, ja. Så det är det jag ska, är det den här jag ska ha efterlikna? Ja, exakt. Det är bara en... inte så svår så att säga. Okej. Okay. Men det är just centilitermåttet jag kommer kolla efter. Och den ska vara så där hög också? Det bestämmer väl du hur själv, om du är en small bartender eller om du är en givmild bartender. Okej, okay. Ja. Nej, men nu kör vi här då. Jag vet att man börjar alltid med isen. Kul att du har lärt dig någonting från de här jävla tre avsnitten. Ja, det, men lite har man ju faktiskt lärt sig, det ska jag inte ljuga om. Jag är fortfarande ingen konung på det. Men sorry. Och jag har sett att man du vet, ska... Du vet, det är redan kallt här inne, hur ska du mata mer med is? Nej, jag stoppar där faktiskt. Jag tänker att jag använder den här racken, den var framme. Och jag tänker att man snålar ju inte med Jägermeister under julen. Det är ju... Vem vill inte vara lite varm och god i skidbacken? Så vi börjar så där. Sen öppnar vi den här julmusten. Eller vet du vad? Det är en budgetvariant här, så jag tänker att jag trollar fram den här rackan. Lagrad från 2016. Så det är ingen jävla bullshit. Vad står apoteket? Eller vad står det på? Så där kör vi. Så tänker jag... Ja, mycket bättre luktar den. Fina aromer och finare så vidare. Must, ja, finare must. Och för att bara toppa lite på iet där så kör vi en halv sån här rackare. Så där, inte för mycket, inte för lite. Och så kör vi lite mer must. Och där någonstans säger jag finito och ta ett smakprov. Okej, vad ska jag förvänta mig? Du förväntar dig julsmaker, lite julafton blandat med skidbacker. Det kan vara Åre, Sälen eller Alpen och du bestämmer helt själv. Nu. Jag bestämmer helt själv, ja, men då kör vi här. Den är faktiskt bra. Jag kan ju säga att den här var ju jävla mycket bättre än... Åh jävla, kolla vilken fin bubbla vi fick till där. Nej, vad... Den här var bra, vi ställer den här. Jag ska bara tacka för dig då. Det är kyligt här. Ja. Den här rackan ger du inte till de andra kan jag säga. Ja, då får du ta och gömma den. Du går ut och dricker den istället. Mm. Vi hörs och ses. Det gör vi. Tjena, tjena. Tjena, tjena, tjena. Hej, hej, hej. Tjena, Kasper. Tjena. Jag tänker att vi börjar ganska enkelt och simpelt då. Jag tänker, du har varit borta 9 månader, du failade din barkurs. Så jag tänker att... Du får ja, men det är det jag tänker. Jag känner att vi är på lite samma nivå då, du och jag. Jag klarade ju min barkurs. Just ja, men jag tänker att vi kör lite uppvärmning så det blir ganska enkla grejer här. Det är ju skidbacke såklart. Och sen kör vi lite apotekarnas julmust då, så det är Jägermust så att säga. Mm. Ja, så du kan ju bara dra igång. Ja, jag bara kör nu. Ja, det är bara börja köra nu. Okej, jag tänker nu. Det här är ju grejer som jag själv skulle kunna tänka mig servera till mig själv. Ja. Och då är det ju ganska simpelt. Jag vill ha lite is. Ska man få lite? Nej, det här kommer ju till. Lite is och det här, så drycken håller sig kall. Man vill ju inte att det ska vara varmt. Det är redan 8 minus här inne. Ja, men det är ju inte i min kagge kan jag ju säga. Där är inga 8 minus efter den där Rudolf. Jag skulle nästan vilja säga, jag kör mycket Jäger när jag själv dricker. Ja. Så jag skulle faktiskt säga att jag ögar nog den här. Du ögar den där. Oj, oj. Nej, fan, lite mer. Sådär, ja. Här så tar vi då lite julmust. Jag skulle vilja säga att det där är ganska mycket då. Men det är ju upp till en personlig preferens vad man tycker om. Ja, men tänk att du skulle servera mig här. Sådär. Vi jagar kanterna här, kul att se ändå, kul att se. Vad sa du? Vi jagar kanterna, kul att se. Ja, det där blir jättebra. Sen skulle jag ju vilja faktiskt så här, röra om lite. Du, den där ska in i isen igen, men... Ja. Nu rör vi om här. Jag vill ju inte servera en dålig drink till dig, fattar du? Du tycker, om jag förlorar, du tycker det är hygieniskt. Talla den här inne i drinken och rör om lite. Och sen men nu är det här snacket igen. Nu tar du den här och smakar på den, fattar du det? Ja, nu kör vi hårt här bara. Hygienen. Den var ändå bra. Den var bra. Den var ändå bra, men du kommer ändå få lite... Men sluta nu. Men man kan inte ta is med den här. Man får upp en isbit åt gången. Vet du vad vi gör då med hygienen? Då kan vi gå och lägga den här.
Där lägger vi den. Så behöver inte den användas igen, så har vi en bra hygien. Tack! Han kastade min skedjävel. Tjenare, grabbar! Du är också lite av en veteran då, som Samuel. Eller? Ja, men det är jag faktiskt. Jag har med i varje avsnitt och gjort bort sig. Tur att jag kan vara det. Men jag är jävligt taggad idag. Men det är sjukt kallt, så vad har vi framför oss? Det var framför dig lite skidbacke som alltid. Och lite julmust från apoteken. Ja, det är så. Så det vi kommer att köra då, det är ju en jägermust. Jägermust? Jägermust. Shit. Så det bara drar igång då. Så det är jäger, julmust och yes. Is. Då så. Har vi någon sked? Nej, den skickar Linus åt helvete. Jaha, han gjorde det. Ja, varför jag inte är förvånad. Då ser jag en liten kedis här borta. Så det är den. Jag snor den här. Aj, aj, aj. Vet du vad, jag poppar ner isen här först, tänker jag, för att kyla ner glaset, tänker jag. Gör det lite kallare. Jag menar om det här är rätt riktigt, men oj, nu... Snåla inte på isen, det är ju det som är viktigt liksom. Julmust tar ju ganska mycket av smaken, så jag tror det här kommer vara en ganska stark drink faktiskt. Så vi kör en 4 och sen kör vi en 2 där, alltså det är en 6 jäger och sen kör vi på lite julmustar också. Den är ju fin, det är den ju, det är den ju verkligen. Jag skulle vilja ha mer is, men vi har inte så jättemycket att leka med här, så jag känner att jag är klar där. Du känner dig nöjd? Jag känner mig nöjd faktiskt. Mm, ja. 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 Tack för dig. Tack så mycket, mannen. Välkommen, välkommen grabbar, välkommen in i kylan. Tack. Snabb liten recap här, runda 1, ganska simpla grejer. Det går ju egentligen inte att torska på här. Hur tycker ni det gick? Alltså jag blev förvånad över enkla grejer det var när jag gled in här, så jag känner också hur kan man torska på det här, men det, jag tycker det är jäger julmust liksom, det är inte svårt. Om vi drar lite så här snabb recap här då, hur det gick, så börjar vi lite med Samuel här. Han var ju lite alltså slash cheat då så att säga, han hade ju med sin egen julmust, lite finare, bryggt från 2016, lite finare, lite goda, lite bättre smak då. Vad fan är det här? Har du inte den du drömde ute? Det där går inte, det måste vara minuspoäng. Nu lugnar vi ner oss. Limpan här då, han gjorde den ändå bra för att köra med de ingredienserna man ska köra med. Men han failade lite på hygientestet då. Han tog ju skeden, rörde runt i glaset. Isskeden? Ja. Och så la han den där borta och sen kom ju... Som ingen har använt, ingen har rört. Och sen kommer ju Korre och behöver ju den där skeden och jag säger att och han kör ju runt ändå i isen. Jag står ju lite för fusket då, så att säga. Så det är ju det hygieniska som torskar. Det är ju så här också, de väljer exakt hur mycket sprit de vill ha i. Du är godkänd, Linus, du är godkänd. Yes, men då får jag tacka för oss då, runda 1, och nu återgår vi till runda 2 då. Juldrinken Frost heter det här, ja. Och det vi börjar med då, det är lite vit sirap då, som jag redan har förbeställt, redan hällt upp. Ska vi bara doppa kanterna lite så här, ja. En jävla kardemumma kan jag säga nu, någon som bankar på dörren. Gud, jag har lite kokosflan på det. Kokos, många kanske säger att det är inte så ljuvligt, men kokos, mycket att baka i och skit. Sådär. Det vi börjar med då, det är bara simpelt lite is som vi häller ner här. Efter det så kör vi en 4-rom. 4-rom, det var en jävligt dålig droppkork på den kände jag. Kör vi lite Blue Curaçao faktiskt, en 2, bara för att få lite färg i det hela. Juldrinken Frost heter det här. Ska vi ha lite kokosgrädde i också. Och där, det ska vara lite klumpigt i den här faktiskt. Så avslutar vi med lite ananasjuice. Här har vi Juldrinken Frost. Åh jävlar vad god den här var. Ja, nu ska vi se om boysen kan göra samma. Tjena. Tjena, välkommen. Vad fan?
Du har kokosen precis nedanför dig där. Jag vill inte spilla så jävligt mycket. Det du har framför dig idag, det är juldrinken Frost. Ja, okej. Okay. Ja. Okej, okay. Vi kör igång. Inte så jävla mycket, vi måste... Nej, men jättekul att jag får vara här och du är där och så vidare. Tack. Ja, nej men tack själv. Vi fyller den här till toppen. Du, den där droppkorken är inte bra. Den är inte bra, ja men det märkte jag. Vi fyller den här till toppen. Och sen sänker vi ner den här. Lite easy peasy, lemon squeezy. Och när vi kommer till den här rackan, Blue Amsterdam, så tänker jag att det här är freestyle. Och den är svinig. Kall den här. Blue Curaco. Nu kör vi. Curaco? Jag vet inte hur du har fått en grön, men jag kommer lösa en grön. Ja, just det. Ja, så var det med det. Kokosgrädde. Alltså det här är helt... Alltså skojar du med mig? Eller är det en drink på riktigt? Problemet är att man behöver egentligen en mixer till den här. Med de förutsättningar vi har jobbat med så har vi tvungen en mixer. Det här, vi trodde att vi skulle ha en men det hade vi inte. Så vi gör det bästa situationen. Okej. Okay. Så jag kommer ha ett litet överseende. Ja, jo tack. Jag hoppas jag fan att du har. Det ser ut som något annat än... Det... Ja. Ja, men lite klockan gold liksom. Glocken. Ja, det var det sidan med då. Hä? Så där. Jag vill ju få till den där fina nyansen som du har fått till där. Vet inte riktigt hur vi ska plinga fram den. Om det är så att just det. Nej men exakt. Nej men fan vad kul att du är där och så vidare. Nu är ju saken så här. Att, alltså jag förstår inte riktigt om det ska vara kokos i drinken eller om det bara ska vara som här. Du säger ingenting, okej. Okay. Jag gör något jävligt kul här. Så vi gör... Oj, det var inte meningen. Gjorde jag någonting dumt nu? Ett tips är att om du... Ja? Jag är där innan. Du börjar hälla i massa skit. Jag vet. Nej! Nej, ja fan alltså. Jag vill lägga sirap runt om här, glaset. Alltså utanpå glaset. Mm. Och sen lägga kokos liksom, som... Mm. Vad heter ordet? Det blev ingen granitur på den här rackan. Och den var inte så grön som jag tänkte mig. Men jag får säga faktiskt god jul och gott nytt år på det. Tack koningen. Ja, tack. Bicka inte det, vi ses snart. Tjena, tjena. Tjena koningen, tjena. Hur mår du Kasper? Jag mår bara bra, hur mår du själv? Du... Jag är lite små, lite groggig alltså. Lite groggig. Jag gjorde inte en frost då. Frost? Ja. Jag ser att vi ska använda lite oss av sån här Blue Curaçao. Jag tänker för att det ska mixas ut så börjar vi lite med det. Lite grann bara sådär. Kör vi med... Vad fan Kasper? Det där är inte mitt fel. Det här är fan inte mitt fel. Tagning två då så att säga. Take two. Ska jag tänka på någonting? Du kan tänka på att den här jannen sitter lite löst. Okej, okay. Men det är bra att veta ändå. Vi börjar om igen. När man häller upp den här så kan man ju få ett ganska bra mått genom att... Hur mycket är det där då? Ja du, det är väl en... En och en halva kanske. Jag vet inte, jag är inte så bra på det här med mått. Sen så kör vi väl i en... Vad är det här för något? Fyra är det här. Ja, men då är det en etta. Och just det. Så. Vi kör ju en fyra med lite rom. Och sen så har vi något jättesnuskigt. Det här såg ju... Ta inte så mycket av det där. För det var ingen nice. Ska den vara så här eller? Jag hade tänkt ta det på slutet med alla, men jag säger väl det igen. Egentligen nej. Jag trodde att det skulle finnas en mix här. Okay. Men det fanns ingen, för man behöver egentligen mixa den här. Men så vi gör det bästa av situationen, vi får lösa det och göra det. Nu kom jag på en sak här i efterhand, att jag ser ju, du nämnde kokosen där i början, att jag tänkte man kanske ska rimma det här glaset, men det blir lite svårt att göra nu i efterhand. Mm. Så vi får göra en liten specialare så att säga. Vi gör så här. Lite... Ja, men så här någonting, det blir ju jättebra. Så tar vi lite kokos, va? Kan man ju rulla den här lite kanske. Det är väldigt kallt som ni kanske... Det är jävla pambi får vi på med. Så där någonting. Lite mera juice kanske man ska ha, ja. Den ser ju inte jätte... Jag...
efter. Men nu, du sa man får göra det bästa av situationen. Ja. Det jag tycker att jag gjorde det bästa av situationen. Så tittar ni här bara. Så ser den ganska bra ut. Jag känner mig klar där. Jag hade ju tyvärr inget att röra om den med eftersom det är ohygieniskt. Så att du får ju tyvärr dricka den som den är. Ohoho, då är vi här igen då grabbar. Tjena, tjena. Vad är det här? Det vi ska idag är juldrinken Frost. Frost alltså? Frost, ja. Ett litet överseende. Det här behövs egentligen en mixer till. Men tyvärr så kunde inte vi få in den i lokalen. Och det bara kör du igång eller? Yes. Ja, men då så. Men... blå grej, ja. Nej, men det här kan bli jävligt intressant faktiskt. Wow! Lite error där, men då har vi lite Bacardi här. Så jag tänker, jag vill gärna ha den ganska lätt, tänker jag. Så vi kör en enkel fyra där. Det är ingen is till den här. Jag ser ingen is liksom någonstans. Det är ingen is till den här drinken. Vi måste ju tänka på... Vi måste ju tänka på coronatider liksom, så ja, vi måste ta hänsyn till vad som helst i dessa coronatider liksom. Helst skulle jag vilja hälla i isen först för att kunna göra glaset lite kyligare, men det här blir jättebra också. Och sen så har vi lite pineapple juice, så jag tänker att vi skakar den här lite grann. Tänker som Kasper, så kör vi. Så. Okej, lite till. Sådär, ja. Det där blir hur bra som helst, tänker jag. Jag minns att jag kollade på bartender-videon för någon dag sedan. Det är att man ska tänka att man, när man häller så ska man räkna några sekunder. Jag minns inte. Men det här blir säkert jättebra också. Så. Jag skakar omkring den lite så här. Nu hade jag i kanske en etta där, men jag tänker att vi kör i... Nej, vi kör inte in mer. Vi kör inte in mer. Vi låter det vara så. Kokos. Är det bara juicen vi ska i då? Varför klumpar i den? Kokosgrädde. Nej, det där kan du... Ja, okej. Okay. Vi kan ju kolla datumet lite snabbt. Ja, det hade varit jobbigt om den hade gått ut för kanske 3 år sedan. Vill ni veta något kul? Nu ser jag att vi ska ha sirap på här. Hur ska jag liksom kunna... Ja, han. Jag går på ett litet uppdrag nu efter en sked, så ge mig en skumma. Istället för en sked lyckades jag hitta lite is här bakom. Helt naturligt, helt coronafritt. Det går inte. Jag menar om det här kommer gå alls faktiskt. Det där går inte. Jag känner mig inte färdig tyvärr. Jag vill gärna sätta lite kokos på kanten här, men jag har inte möjligheten att kunna göra det. Om inte vi vill ha dricka över hela golvet här liksom. Så Kasper, tyvärr så får du nöja dig med... Utan kokos på kanten, hoppas att det funkar för dig. Ja, vi hoppas att du kan överse sirapen också. Men den här jävla skiten står för fan framför dig. Behöver gå till Specsavers, eller har du för fan glajer på dig? Som jag sa till er och till dem innan. Vi hade ju tyvärr ingen mixer här, som sagt, så jag kommer ha ett litet överseende. Kanske var lite fel från min, eller lite dåligt från min sida. Så du är ursäkt för det, men annars, hur tycker ni det gick? Jag kan säga så här, drinkarna ser ju för jävligt ut. Ja, alltså jag vet inte fan vad det är. Ja, men vem som har gjort den här, men den ser ju helt för jävligt ut liksom. Jag kan säga så här att det hade varit bättre om jag hade haft en mixer. Samuel, Bickan, Trickan, V2an, hur tycker du gick? Alltså jag tyckte det kändes bra, men ska vi veta ärligt, tills jag kom på att jag glömde rimma glaset med sirapen och så vidare och kokoset. Men sen fick jag ju höra av mina två kompanjoner att de glömde också bort det. Ja, det är helt jävla sin. Ni alla behöver ju gå till Specsavers eller någonting. Skiten men... står ju för fan framför er. Jag förstår inte hur... Alltså hur kan ni missa det? Alltså hur jävla dålig syn får man ha egentligen? Det är helt jävla sinnessjukt. Förutom det där med rim-grejen som jag som jag tänkte på efterhand. För det blev lite knasigt där. Men man ser ändå att du har ändå försökt att kriga med det. Ja, jag tänkte att jag gör det bästa av. Ja, exakt. Du har ändå försökt. Då får man ändå lite kokos och det var så här. Fast som den ser ut, den ska inte serveras så. Men jag gjorde det bästa av det. Men du glömde isen. Det gjorde jag, men jag tyckte inte den skulle vara is. Vänta, va? Det körde utan is! Okej! Jag tänkte så här, kokos och sådär, det ska inte vara massa is i för det blir vattnigt och... Ja men jo, bara för att det är kokos så behöver det inte vara is i. Nej men okej, du fick det. Men det var ju bra. Den här korken, jag tycker att du ska informera om det. Korre, lite snorre, hur tycker du det gick för dig? Nej men det gick bra liksom. Körde lite Bacardi där och hade is i. Det var lite spännande ändå, men sen kom det ju till slut till att...
köra att det var fel på scenen, ja, men som jag glömde, men men jag försökte lite i alla fall, men jag tänkte att Kasper får klara sig utan den här lilla snöflinge-grejen runt omkring, så jag hoppas att den kunde smaka. Ja, men om jag kommer här och ska betala, fan vet jag, nu är ändå på ett lite finare ställe. Ja, men de tar en men om jag kommer här, om jag kommer här och ska pengar, fan vet jag, 149 kronor för den här, och så glömmer du en, så glömmer du kanske typ det viktigaste för att den ska se lite fin ut. Och inte mixa igen, men bara att du glömmer det. Hade du tagit 149 spänn för mig då? Jag tänker så här, smaka skit eller se skit ut. Jag hade ju hellre om den smakar ser bra. Ja. Kolla, du är ju tyvärr en av dem som åker på den här. Skräp. Nej, alltså det händer inte. Det här händer. Alltså, jag vill, alltså det ser ut som diskmedel med mjölk och is typ. Alltså, det här händer. Jag måste ändå ge en liten krigarskäl till en viss person som ändå försökte, fast han är lite bakom flötet med att det inte ska vara någon is och så vidare. Så Linus, så klarar det faktiskt från den här. Samuel vet på, du åker på den här. Nej, du klarar det! Nej, vad det är bara börja sänka vår det går inte! Det går inte! Sådär ja, du är inne på drink nummer 3. Den andra den vart ju lite, drog 2 vart ju lite sis och där. Man kan ju skriva mycket om det i kommentarerna. Vi får se vad som skrivs. Men nu ska vi köra i alla fall en gin och tonic fast lite finare variant då. Har inte så jävla mycket is kvar här. Kör med det vi har att jobba med då så att säga. Måste tyvärr snåla lite på isen, vi har inte så mycket att jobba med. Det vi kommer köra då, det är, vi kommer köra då Hendrix gin. Kommer köra ekobryggeriets tonic. Kommer köra lite pepparkorn och lite slice gurka. Jag kommer faktiskt börja med själva gurkan. Så här då, lite så här. Gurkslängar. Ja, så där ja. För fan, nu snackar vi. Tälja gurka. Inte ofta man gör det faktiskt på en vardag. Kommer jag köra en 6 av den här rackan. Den här har bara öppnat som fan snabbt. Öppna! Sådär, lite pepparkorn i. Sådär. Och här har vi en Hendrix gin, gin och tonic. Det här är en av mina favoriter faktiskt. Åh, oh, satan vad det är gott. Vad fan? Ja, hoppas jag. Yes, Hendrix gin ser här, fan vad kul. 41,4 proller på den, 70 centiliters. Vi har någon gin och tonic här, lite svartpeppar och vi har en gurka. Då kör vi igång! Så här ska den se ut. Ja, ja okej. Okay. Fan fint det var det med svartpepparna och grejer, att de flyger runt där. Vad fan håller du på med? Du kommer in här och leker någon jävla höjdare liksom och så tar en bit av, du tar en tugga av gurkan och så dricker du för min grogg. Vad fan håller du på med? Jag tyckte din grogg så god ut och gurkan var bara... Hur jävla hygieniskt är det? Man kan ju köra. Hur jävla hygieniskt är det? Det är inte så hygieniskt, men det finns en ny sida som inte är använd. Som man kan använda från också. Hoppas fan att du använder den sidan. Ja. Nu struntar vi det. Nu kör vi igång här helt enkelt. Det är Hendrix gin och tonic. Ja. En liten fina gin och tonic, lite goda, lite bättre kvalitet. Ja, lite bättre kvalitet. Ja, men jag förstår precis vad du menar. Skitkul, det där så vidare. Jag kör inte så mycket nu så de andra boysen kan få lite. Ja, det är ändå schysst. Det är schysst tänk. Och sen tänker jag väl att vi vill nästan börja sådär, va? Ja, hur mycket vill du ha i? Jag kör en 4 faktiskt. Gin är trevligt, det är en trevlig... Är det en 4? Det står ju för fan inte. Det här måste vara en 6a. Det är en 4 centiliter. Ja, det är det. Det är en 4. Ja, det är bara att du ska vara säker. Det var en 4 centiliters där. Vill du bara kika? Det blir lite groggy nu, eller? Ja. Nej, jag skiter den. Sådär ja! Och sen tänker jag 3, 2, 1 och så kör man den här. Sådär, lite gurka. Nej, det kör vi inte än heller faktiskt.
bättre faktiskt. Vi kör hela den där. Fan vad trevligt. Med lite gin och tonic och sådär. Okej, okay. Ja, men du kör den där gurkbladen. Kul att se. Och nu i dessa tider så gäller det att vara noggrann. Med vad fan håller du på med för skoj? Vad är det nu? Nej, men du håller ju på att packa upp massa jävla tärningar som du ska föda någon liten unge som inte har fått ut mjölktänderna och du håller på att skvalpa runt med den där och bara... Men vadå, du har ju sådana gurkbitar. Du håller på att skvalpa runt med den här jävla toniken åt helvete. Ja, sluta rosa nu för fan. Ner med gurkan och pilla inte med tassarna. Det gillar vi inte. Jag gör absolut inget sånt som du ser. Den här var onajs, den skippar vi. Kolla där, jag var liksom ärlig. Så. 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 Och så gör vi sådär. Skitbra. Och du gillar peppar? Ja, ungefär som det. Lite mer kanske bara. Ja, lite mer kanske. Någonstans där känner jag mig finito. Kan vi helt ärligt se exakt likadan ut som din? Lite mer svartpeppar kanske. Så jag vet inte fan vad du står och gnäller och gaggar om där borta. Men jag kollar under hela jävla processen. När du håller på att köra med din jävla ton liksom du var en jävla Dom Perignon och... Fan vet jag, du håller på att ta en tugga. Vad fan spelar för roll hur jag gör det? Bara den smakar bra. Hej, hej, iväg med, hej, för fan. Hej, hej, då var jag. Kom tillbaka! Ändå jävla otill för dig, fattar du? Du kom inte hit, otill i min gång. Inte ett otill, bryt mig. Tja, du hade kommit in. Vad fan gör du? Det vi har framför oss då idag. Lite en finare variant av gin och tonic då. Okej. Då är gurka här, men Samuel har ju... Han har tagit en tugga. Ja. Du ska rekommendera den sidan. Han tog en tugga, den dumma jäveln. Okej. Okay. Ja. Är det något annat jag behöver veta? Nej, du har lite is kvar där. Tänk på att inte okay. Få så mycket lämna lite kvar till korus snarare. Okej. Okay. Ja. Och så bara kör igång då. Gin och tonic här. Gin och tonic. Lämna lite, det är två isbitar kvar. Får ni en var? Nej. Tjena, tjena. Så där ja. Nej, vänta. Det finns tre. Ja, jag tar den där. Ja, du tar den där. Ja. Jag fyller på sen. Ja, men så börjar vi väl med ginen då. Jag skulle säga en bra fyra är väl alltid bra i en GT. Säker på att det där är fyra? Jag är helt säker på att det här är en fyra. Är det det? Jag är helt, det står ju för fan 4 centiliter och ett streck. Ja, kan bra. Jag tänkte bara kolla här. Ja, så vi kör ner en fyra gin där då. Sen innan vi kör... Eller? Nej, vi gör så att vi korkar upp toniken här. Vi tar ner hela där så att det ska bli en jämn och balanserad smak. Sen ser jag att det har ju varit något jävla monster på den här. Så att, jag tror inte jag använder den där sidan utan vi håller på plasten. Har han gjort någonting med kniven? Nej, nej. Så du skulle säga att den är hygienisk? Ja, den är hygienisk faktiskt. Jag skulle ju vilja göra typ stavar med gurka men jag känner att det kan ju bli lite svårt faktiskt. Så vi får väl... Har du tvättat händerna? Mina händer är tvättade och handspritade innan så ni behöver inte vara oroliga. Inte du heller, tack. Så tänker jag att vi gör så här. Det är ändå en liten fin form faktiskt på gurkorna. Ja, men jag tycker att det kan se lite fint ut. Ja. Pepparn skulle jag faktiskt föredragit om det var lite mindre korn. Mm. Men det här blir jättebra. Man får ju ta det man har att jobba med så att säga. Då skulle jag inte att vi hade ett proffs i byggnaden. Nej, men jag gillar ju aromer, vet du. Peppar och sådana där saker, det är min grej. Det är ganska starkt så jag känner att vi tar inte så jättemycket peppar. Vi tar bara några kulor så där. Rör om lite i den här så att det blir jämnas ut. Och så skulle jag vilja servera den, tror jag. Ja, jag serverar den. Varsågod och testa. En gin and tonic med lite twist då. Den är perfekt. Jag hade dock velat ha en sexa, men den är perfekt. Okej, okay, ja. Oh, nu är vi tillbaka här! Liten fina gin och tonic. Jaha. Så att säga, lite goda, lite bättre. Lite goda. En bra variant. En favorit faktiskt. Mm. Vem är som har knaprat på gurkan? V2. Så jag hade tagit andra sidan av gurkan då. Men det vill bara köra igång då. Jajamän. Jag tror du har is bakom dig borde finnas. Yesbox, den som är borta hela tiden. Jag tänker att det här är ju is. Alltså, det här är ju fast nu. Ja. Får göra så för att lösa upp isen lite grann. Men jag tänker att vi kör ner lite is. Och jag har gjort det här hela tiden nu, men jag tänker att det är bara för att kyla ner glaset. Och jag gillar när det är mycket is i en drink. Det är kylt här inne. Ja, men det är redan lite tryck här inne med kylan faktiskt. Men jag tänker att vi kör ner en... Vad kör ni ner? Hur mycket? En fyra kör vi ner. Är du säker på att det är en fyra? Ja, där. En hel. Är du helt säker? Ja, okej. Okay. Jag är faktiskt helt hundra. Det kanske är en sexa. Men jag tror inte det. Om du kollar glaset, vad tror du det är? En fyra, kanske en femma till och med, men
Jag tycker det där är lagom med sprit liksom. Och sen peppar, jag vet inte. Vänta, ja, jo, det här är svartpeppar. Ja, jo, det är det. Men jag tror då att man... Jag tycker att vi kör ner lite svartpeppar så här bara. Mm. Så det kommer ner. Gin och tonic, det känns som en jävligt så här classy drink. Du gillar svartpeppar, så. Men det ger ju karaktär, det är ju det vi vill åt liksom. Lite tonic där, men först vill jag ha i, lite gurka också i drinken för att ge det lite fräscht liksom, en liten fräsch karaktär. Så då rör vi inte på den sidan och så drar vi bort här, så där. Slicen lite där på mitten. Så då har vi kört ner lite gurka där. Jag tänker att vi kör ner en till skiva här faktiskt. En lite tjockare. Så kör vi så där. Och sen så kör vi en extra som vi kommer ha på kanten av glaset. Vill man ha mer gin i? Vi kör... Nej, vet du vad? Vi kör inte på mer gin. Så vi kör så där. Inga fingrar. Den får hänga lite sådär vid kanten, men lite gurka, lite svartpeppar och tonic där, så har du en smaklig gin och tonic med svartpeppar och gurka i. Kul att se, kul att se. Mm, härligt, härligt. Du ska köra med 200 spänn och du behöver inte dricka, okej? Okay? Sådär, en jävligt simpel grej, lite mer dyrare variant, lite mer dyrt, alltså lite finare, lite bättre så att säga. GT. Hur fan är det här juldrinken, min fråga? Du kan dricka GT året om. Berätta resultat. Hörru du grottmannen, nu får du fan lugna ner du och din jävla kaninrot. Sitter och käkar gurka som en jävla turtle. Bedömningen då, vi börjar med Linus då. Det var ganska kul att se, det var fint att se när du körde din jävla Gordon Ramsay chop chop på gurkan där med lite... trianglar och kvadrater och allt möjligt du körde på där. Korre då, exakt. Och sen så om vi går över till Samuel då, en jävla viking, jag menar vad jag ska säga, någon jävla barbar eller någonting. Du kommer in här och tror att du är någon jävla machokulturgrabb och tar en tugga av gurkan, börjar smaka på min drink och håller på, jag vet inte vad fan du håller på med. Du sitter med din jävla peppar och bara dammar rakt ner, så är det något du föredrar? Svartpeppar eller? Ja, så... Nej, men jag tyckte inte det var några speciella konstigheter med det jag gjorde. Om jag får fråga, vad fan tänker du när du kommer bara ta en tugga av gurkan? Nej, men jag tog en tugga av gurkan sådär, absolut. Ja. Det ska vi inte sticka under stolen med. Men jag vred på gurkan. Ja, men det spelar ingen roll. Alltså, om du ska hålla på... Men jag tog ju för fan en tugga på den här biten. Ja! Där snackar jag. Här högg vi av. Vad fan är problemet? Grabbar, kan ni bara gå bakom skynket lite snabbt? Om ni bara kan gå bakom skynket lite. Ja, exakt. Jag börjar bli jävligt less på dig och din skit. Du kommer in i min barjävel, käkar om min gurka. Vet du hur många mer GTs jag hade kunnat göra av den här? Ha? Ekonomiskt? Hur fan tänker du? Du kommer in här, leker någon jävla Allan Ballan, börjar dricka ur min jävla grågjävel som inte... Och du börjar käka gurkan. Ja. Är det något kul eller? Nej, jag behöver ursäkt. Det är jättedumt. Jag ska inte hända. Bra. Boys, ni kan komma in igen nu. Men jag tycker typ ändå att folk gjorde typ bra ifrån sig. Men någon måste ju åka på den som sagt. Det är det. Någon måste åka. Du kan ju börja dricka direkt då. Ja, exakt. Det är bara... Öppen mun. Det är bara Samuel som kommer få åka på den här, för ni andra gjorde det bra ifrån er. Skojar du med mig? Nej, egentligen så två folk måste åka, du får också åka på en. Va? Okej. Du är törstig, va? Jag är lite törstig. Ja, ni åker på en, boys. Då kör vi groggdrink nummer 4 där boysen börjar fan bli lite berusade. Så det är kul att se, det är ändå 2-3 totalt kvar. Men det vi ska ha framför oss nu, det är en espresso martini. Så vi kan ju börja med att fylla den här jannen med lite is. Åh, jävla helvete. Ja, den här isen har ju frysit fast. Då kör vi en 4 vodka. Ska vi ha Kahlua här då, en 2. Ska vi ha sockerlag också, om vi ställer den lite där. En etta behöver vi bara. Och sist, men absolut inte minst, utan för att det ska bli en espresso martini så behöver vi såklart lite kaffe. Så där, så kör vi en etta av det här kaffet också. Det
Bara ryk den här jäveln. Och så mina vänner, vi behöver ett cocktailglas för det här. Ja. En espresso martini, mina vänner. Skål på den. All right, vad har vi framför oss här? Lite Kahlua, lite sockerlag och lite vodka med allt. Okej, lite Absolut om vi ska vara helt exakta. Du har kaffet där nere. Kaffe har vi här nere. Mm. Espresso martini. Ja, medan vi kör igång här. Hur tycker du har gjort din presentation och allting? Alltså, jag började typ där och sen har jag åkt ner så och lite så här. Ja, men nu kommer jag rädda mig själv. Jag, kaffe och Kahlua, vi går hand i hand. Det är som handen i handsken, typ som fisken i vattnet ungefär. Så jag tänker att det här sätter jag helt enkelt. Ja, ja men perfekt. Kul att höra. Vad jag kan se så är det en väldigt minimal drink. Ingen is. Kul att se, kul att höra och sådär och sådär. Jag antar att hela skiten ska shakas. Så vi kör sockerlag och sådär. Så kör vi lite vodka. Sådär. Jag går på freestyle. Det är ändå... Ja. Aj! Fuck vad kallt det är. Varsågod min vän. Vi kanske har varit ovänner, men nu är vi vänner. Du säger något, eller? Vad fan, alltså, vad fan håller du på med? Driver du med mig? Nej, alltså, driver du med mig? Är du snig, eller? Är du skön? Man, du tar... Fan, om inte jag hade diabetes innan kommer jag ha definitivt efter att jag dricker den här jäveln. Du tar hela jävla sockerlaget, skicka in den. 2 centiliter av den här, 2 centiliter. Du skiter i kaffet, häll upp kaffet här då. Ja, eller ska man blanda det också? Nej, antagligen! Alltså, vad fan. Skiter i isen också. Sker om då? Du kan få fan, du kan få gå ut. Ja, men nu ska jag smaka på den här skiten. Det var trevlig, en enda runda, fattar du? Den här? Tackar. Nu kan du gå ut igen. Jag är så jävligt trött på dig och din skit. Du ska komma och så jävla okej hela jävla tiden. Och senare, Jarmo här från Finland. Direkt i Ice Bar i Stockholm. Hej Jarmo. Hur har det gått för dig då? Ja, jag blir nervös när jag ser det här. För nu är det mycket konstiga grejer på disken. Ja, men din presentation alltså hittills nu är ändå... Halvvägs kan man väl säga ish, nästan. Ja, jag tyckte din förra bedömningen var ganska konstig. Ja. Ah, vi måste ju ta en till sån. Det var ingen riktig motivering där. Och... Nej, skitsamma, vi kör den här drinken. Ja, du ska göra en espresso martini då. Så du har lite vodka, lite sockerlag, kaffe och Kahlua. Ja, jag kan ju säga det. Den här kommer ju då. Skakas, du har is precis bakom dig. Så jag bara lägger upp en hög bicka och kör. Schysst att ni lägger kvar rester här liksom. Men det spelar ingen roll, det ska allt blandas i. Det känns ju tråkigt. Man blir nedklankad på grund av hygienen. Och så ser jag här att det ser ut som någon har spottat i muggen. Men jag ska inte klaga, för jag är ju här. Vi kör en 2 Kahlua. Ja, det här luktar inte gott. Vi kör en 2 av det där. Ska vodkan med också? Vi kör en 3 vodka. Och om du inte hörde en 2. Nej, vad gjorde jag? En 2 Kahlua, 3 vodka. Ja. Och sen kaffe också. Yes, konungen. Ska man ha den nu? Eller ska man inte ha den nu? Nej, asch. Jag har aldrig gjort något sånt här tidigare. Så det blir intressant att se. Lite grann en 2 typ. Mm. 3. 4 blir det. Och det är det här jag aldrig kan göra. Jag kommer aldrig få upp den här. Jo, det går inte. Ja, så där. Coffee någonting. Espresso martini. Vad sa du? Espresso martini. Tackar. Tack själv. Ska jag bara knalla vidare nu? Det kan du göra, min pojk. Tack. Ja, men sådär ja. Kolla, hittills, yes. Hur tycker du det har gått för dig? Ja, vi ska inte lägga några kommentarer på den där 3 där, men än så länge så har ju jag druckit varenda drink. Inte så jättekul, men det har gått bra ändå. Jag har varit nöjd över mina drinkar, men... Det har varit jättekul, än så länge. Det du har framför dig är en espresso martini du ska göra då. Kaffe, Kahlua, sockerlag och vodka. Den ska skakas, du har is precis bakom dig. Så vi bara kör igång. Vi börjar med Tänk på is. Att det redan är jättekallt här.
Så inte för mycket is så att han fattar. Inte för mycket is. Jag hör Kasper klart och tydligt. Så vi kör. Så mycket is är det inte. Nej men kör igång nu ja, för fan. Ja. Det här måttet har vi här. Fan, det börjar ju smälta in nu. Det tar så jävla lång tid på dig. Hur skitnödig får man vara egentligen? Alltså det är allt jag undrar. Alltså så här, hinner inte göra någonting på 2 sekunder? Nej men då blir det woo! Så kommer en kille som har säsongat på den här jävla, riktigt jävla Rådos. Ja, exakt. Jag är från Rådos liksom. Jag tänker vi kör en 4 av det här. Kanske blir lite starkt men... Fan, jag känner att vi har kört en 4 på allting det sista nu. Vi kör lite till. Så, jättebra. För grejen är, man måste tänka smart nu. För om jag måste dricka den här, då vill inte jag ha den så stark. Sen har vi vodka kvar också, men det är en annan historia. Men... Vi kör. Sådär med sockerlager. Ja, vi kör i vodka först, tänker jag. Innan kaffet. Ska man ha... Nej, jag kan ju inte fråga dig någonting, för du kommer inte svara ändå. Jag tänker vi kör i en 3 vodka. Sådär. Så då har vi både lite Kahlua, tror jag man uttalar det, och vodka. Så tillsammans blir det en del spritar i. Nästan lite för mycket. I det här kör vi lite kaffe. Vi kör lite på känslor. Nu vet jag inte om man ska ha kaffe i själva shaken här, men vi köper det. 3 säsonger här bakom baren och jag vet exakt vad jag håller på med. Nu måste jag tänka så jag har haft med allting. Yes. Så slangar vi upp den sådär. Sådär någonting. Det är lite skummigt men jag gillar det. Kolla, nu när skummet lägger sig. Den ser ju ändå fin ut. Och det blir snyggt här. Den ser ju ändå fin ut, det gör den. Mm. Jag skulle säga, ge den bara några sekunder till att lägga sig. Så kommer du ha möjligheten att smaka en jävligt god drink här tror jag. Du gillar socker va? Jag gillar söta saker. Ja, känns som jag fick diabetes av den där skiten. Ja, men... Sådär, då är vi klar med runda 4. Nästa sista rundan. Om jag bara ska gå på lite snabbt här. Samuel, du förvånar mig fan mig aldrig. Det är helt ärligt nu Samuel. Du har varit med så jävla många gånger. Och du lär dig inte ett jävla skit. Hur fan ska jag veta hur mycket skit det ska vara i den här? Inte hur mycket. Men att du dammar in så här mycket jävla socker, kör ditt jävla skakmoment och sen häller upp skiten och sen bara pumpar på med lite kaffe. Knip en kakhållet och drick. Vilket jävla kak, jag har redan druckit ditt jävla pisssaft. Nej, alltså du förvånar mig aldrig. Jag tänker att efter den här jävla Rådos-säsongen har varit med 3 avsnitt nu liksom, då borde han kunna ett och annat. Men, nej, vet du vad du ska få med en julklapp? Vet du det? Du ska få åka ner till Peppers på Degen, så ska du få köra den jävla bartenderkurs. Så får du komma upp till Sverige så får vi se om du har blivit någonting av dig. Tack för dig, Kåre. Det är någonting med jävla värmdebo och socker, jag fattar inte det. Får ni inte socker hemma eller vad är det? Så här, craving av det eller någonting? Lördagsgodis, samma sak med det, jag fattar inte vad du på med. Din var ju dock snyggast, men jag fattar alltså, inte. Jävlar vad snyggt det var. Jag trodde för fan har du gjort? Ja, det var ju dock den snyggaste. Ja, ja. Jag vet inte taggad på att dricka den där, om jag måste göra det. Limpan, för att vara lite halvt King Kong som du är nu tror jag att du är, men du gjorde det ändå bra. Han fattade ju med socker. Han sa ju det själv, och det här ska vi vara försiktiga med. Det är jul och det är fan, ja. Käka godis liksom. Värmdöborna, det är bara att börja... Det är bara börja dricka. Det är tydligen vi som bor på Värm, du måste dricka. Ja. Så får vi skåla på den här racken, bajsen, så kör vi. Min var god. Söt! Ja, det var trevligt. Smakar bara socker för fan. Hade jag fått den här på krogen, jag hade sagt ge mig en till. Jag dubblar dricksen. Men fan, vad vänta! Du hade det va? Du hade det va? Vart är min jävla dricks? Ja. Inne på sista drinken då. Number 5. Det vi kör nu är en blå lagun. De här boysen, de kanske tänker, fan vad simpel drink hit och dit. Inte alls. Vi lägger en 4 av den här jäveln. Sen. Man ska göra den på ett speciellt sätt. Så man lägger en 4 av vodka först. Sprite 7 up. Spelar ingen roll. Häller upp den här. Jannen. Och där någonstans känner jag mig nöjd. Men vi är inte klara. Ska man skifta lite lager här. Om du kommer lite närmare med kameran här Danne. Så ser du att
Det är bara på botten och du åker upp till toppen sakta men säkert. Därför kallas det Blue Lagoon. För att det inte är... Utan det åker sakta, det är mest på kanterna bara, inte i mitten här om man kollar. Det ska kul att se om de använder skeden, för det är det jag kommer kolla mest på. Nu rör vi om den här rackaren, förstör hela skiten och tar ett smakprov. Som vilken hemma grogg som helst. Välkommen, välkommen Samuel. Sista groggen här innan du gör din egna. She want me, I want her, oh. She want me to be her, oh. Okej, vad händer? Ska vi helt ärligt så känns det både bra och dåligt. Jag har ju presterat både... topp och nere liksom. Men det är det här jag skiner som en solstråle. Jag sätter tre grejer framför mig. Det är ingen skakning, det är ingen is. Eller är det is? Jag vet inte. Jo. Eller, det här är en ganska enkel grej. Men man måste göra det i rätt... Det enda jag kommer kolla på är att du gör det i rätt moment. Så allt som finns på bordet kommer du behöva en användning av. Jaha, men vart är isen då? Den är precis bakom dig. Ja, det är inte på bordet. Minuspoäng till dig. Nej, jag har gjort så att du får plats. Vad sa du? Jag hör inte det, Kasper. Prata lite högre. Rätt moment är det enda jag kommer kolla på. Ja, jag hör det. Fan, du börjar bli lite full där. Du börjar bli lite groggy, va? Sorry? Du börjar bli lite full. Nej. Sug på den här karamellen, Kasper. Då ska jag ta och suga på den karamellen. Ja, men jag tyckte jag fick dit själva colorsarna var väl lite starkare än din nyans. Men på något sätt så... Jag tror jag faktiskt att den var rätt. Och... Tänk med det. Ja, det ska bli kul att se när alla andra kommer in också. Tack för dig. Du har varit så jävla grinig mot mig hela dagen då. Kan du snälla bara... När ska du... Vill du att jag ska vara ärlig nu? Rakt av. Ja. Ja, du gjorde fel moment. Nej, jag måste krama om han. Det är okej. Senare. Hej. Sista grejen nu innan du får din egna. Hur känns det? Jag är King Kong som fan. Så det är så här, det är snurra lite och man tänker lite extra på vad man gör. Fast ändå inte. Det är en konstig aura här inne. Det är en jävligt enkel sak du kommer göra nu. Så där säger du alltid. Nej, det här är en sjukt enkel sak. Men det är därför just jag kommer kolla just på att du gör det i rätt moment. Att du använder rätt saker. Allt! Som du ser här, ja. Behöver du använda. Du har is precis bakom dig och jag vill att du gör det i rätt ordning. Det är den jag kommer kolla på. En till. Där. Okej, vi börjar med isen som alltid. Så tänker jag att vi börjar med det starka. Så vi kör en... jag tänker att det här är inte vodka. Vi kör faktiskt en sexa av den här, så vi kör en fyra där. En tvåa där. Sen ska vi använda oss av lite Blue Curacao. Lite Curacao. Nu går jag emot mina egna principer, men... Sprite först. Men det är det här jag menar, vad håller du på med? Nu räcker det! Nu blir jag nervös. Nej, nu gör jag som jag själv hade tänkt här. Nu kör vi en trea Blue Curacao liksom. Vi kör en trea. Vi behöver lite färg i den här partypoopen liksom. Så, toppa upp med Sprite. Får man använda den här jävla skeden nu eller är den ohygienisk? Nej, du får använda den. Tack så jättemycket. Vad är jävla liv? Vad fan är det som händer? Så tar vi skeden. Går längst kanterna tänkte jag säga, men det var lite mycket is där i. Ja, hej, du beställde en sån här rackare. Varsågod. En blå lagun. En blå lagun. Tack. Tack. We're back. Vi kommer göra en blå lagun, jättesimpel. Allt som finns på bordet kommer du behöva att använda. Okej. Så jag vill bara att du kör ditt race och bara gör din grej. Schysst. Mycket is, någon lämnar för mig. Kul grabbar. Tack, det här ska jag tänka på till nästa jävla drinkvideo. Det här känns som en ganska stark drink, alltså, men jag kommer köra på. Jag har ju bytt plats på den här, som du vet. Ha? Jag har bytt plats på... Ja, du har det. Ja, men det förstår jag. Så, det, förstår ja, jag. Det är väl bara... Kan jag gissa vilken som är min? Jag har chans på att den längst till höger är Kaspers. Så då kör vi det här först, tänker jag. Och hittills, hur känner du? Hittills känns det jättedåligt, om jag ska vara helt ärlig. Jag vet inte vad som kommer hända här nu. Visst var det tvärtom? Det var tvärtom, eller hur?
Kolla på honom. Kolla. Nej, det var coolt. Det var coolt. Nej, men fan, Kasper, jag coolt. Vad var det för skillnad? Ja, men nu när jag är i Spartan så kommer ju allt fuckas upp ändå. Så det spelar ingen roll. Men om du skulle ta en shot av det här hade det varit jättegott liksom. Men häll upp nu för fan. Ja, men käften då upp med din jävla. Ja, fy fan. Det här blir ändå smaskens liksom. Nu är den här klarblå. Du vill inte ens smaka på min. Jo, jag ska. Korre på 1,40 då. Han var ju ändå nära. Han förstod att det var någonting med att skifta lager, men att han ska skifta vodka som inte har någon färg alls. Med curaçao som redan är blå. Det är ett jävla under. Måste jag bara smaka den här skiten. Om vi ska börja med Samuel då, han frågade vad då, hur följer hygienen? Samuel, du tar den här jävla bunken och bara varslar över. Hamnar is på den här, du tar med dina bara jävla tassar, skicka in den igen. Det gjorde jag inte. Det gjorde du, det finns på cam. Det finns på cam. Nej, det finns på cam. Det är sant, du tog den med tassarna och skickade in den igen. Som troligtvis Linus eller Kåre fick i sin drink. Och du kastade tillbaka den i hinken? Ja. Gjorde du? Ja. Nej, men Samuel. Jag kan se att ni alla klarade av drinken, men ni failade på momentet jag kollade på. Var det någon som tänkte på skifta lager? Ja, jag gjorde det, men jag skiftade vodka istället för liksom. Vad fan tänkte du där? Att du ska skifta någonting som är ofärgat till något som är färg? Alltså, vad fan tänkte du där? Jag fattar inte. Hur fan? Han försökte skifta vodka. Men hur fan tänkte du där? Jag tänkte bara så här. Jag ska inte stå här och ljuga för er och säga att jag försökte skifta vodkan. Jag ville bara få en sån fin färg som är lite så här. Det ska se ut som en drink du beställer när du är på Bahamas liksom. Det är vad jag tänkte. Ja, men det var ju just det jag sa innan ni alla kom. Att jag kommer kolla just på en grej. Och vi har ju skiftat lager innan. Det här är inget nytt för er. Det här är något ni har gjort förut. Korre? Backman. Hur kan skiftningen i lagret? Backman. Och Samuel. Men alla tre? Alla tre åker. För det var just det jag kollade på. Så alla tre åker på den. Din jävel. Vadå jag? Vad har jag med det här? Nej, du går för fan boys, nu flyger vi 3-2. Det är du som har blandat den, fattar du det? Kom igen nu grabbar, ni kan det här. Bättre kan ni för fan. Jag vet att gärna fryser, men det är nice ju för fan. Tror du skulle vara varmt till den eller? Kåre, du får fan börja steppa upp ditt jävla game alltså. Du, nu koncentrerar ni både på drinken, okej? Okay? Om 5 sekunder, då vill jag se att det händer game under rackarna. 5, 4, 3, 2, 1, nu flyger vi. 3, ja. Snabbt där, bra Kåre. Snyggt Cornelis. Linus är jävligt snabb. Cornelis fuckar upp big time. Linus är klar. Cornelis. Hans hjärna är... Ice breaking ball. Jag vet inte riktigt vad jag snackar om det. Men jag vill att du tar ett djupt andetag. Och så tänker du på. Vad tänker du på? Vad ska du tänka på? Anis Don Demina typ. Och då går du snabbt ner. Kom igen nu din konung. Ja där ja. Snyggt. Snyggt konung. Snyggt. Sådär, då var vi klara med alla de här 5 groggar drinkarna. Så att säga. Så nu är det dags att grannarna ska få göra sin egna. Så ska vi betygsätta den. Så får vi se vad de har för planer nu. Så det blir kul att se här nu på Ice Bar och se vad de har att göra. De håller på att langa bickor här. Ja. Och då jag tror de är taggade. Så nu är det dags för mig att gå ut. Tjena tjena. Jag har fortfarande lite hämndkänslor sen förra videon. Han var inte riktigt fair med sina points. Jag tycker han har varit lite otrevlig. Han har varit schysst den här gången. Men fortfarande, Kasper förtjänar inte en bra drink om vi säger så. Så det jag har idag. Först har vi har vodka, vi har lite rom. Vi har någon hallon jordgubbsaft. Och vi har 2 till hemliga ingredienser. Lite sambal olek. För att få upp styrkan i drinken, för han är ju så stor och stark. Vi har chili vitlök. Så jag tänker att vi ska ta lite marinad ifrån den här. Och vispa ner här. Så ska vi se vad Kasper tycker egentligen. Det enda jag är lite orolig över, det är typ färgen. Men jag tänker att vi shakar den här. Jag skiter i isen också, för han förtjänar ingen is. Det ska bli en stark jävel, så vi... Oh fuck. Vi kör en 4 med rom. Sådär. Kör en 4 av vodka. Kallt. Sådär. Det stinker vitlök. Jag tänker helt ärligt att jag använder den här skeden. Så nästa person som har den här, tjena tjena. Oh. Sen så tar vi lite... Kör lite sambal-ollig här. Luktar jag lite Kina-restaurang. Vi tar lite mer, Kasper. Han är en stor pojke.
Så där. Och vi har kvar då. Vi kan inte skaka den där utan vi gör så här då. Vi kör så här bara. Lite extra skakning där för Grievous Grievianos. Det här luktar så jävla disgusting. Jag är osäker på om det här ens kommer fungera. Kolla på det här nu, boys and girls. Sen toppar vi upp det lite. Aqua Dio Dio. Det värsta är att det här ser bra ut. Nej, nej, nej. Jag tänker, har vi gurka eller någonting? Någonting att toppa med. Ja, och nu kan vi bara skita i hans jävla... Ja, men jag skiter i hans hygienpoäng. Vi rimmar glaset, för då kanske han inte tänker på det. Och den är så trög, den har typ stått i frysen i ett halvår. Vänta, jag har perfekta. För att han fick kolla, det blir så oljebubblor. Så vi jobbar så här. Vi kan damma av den lite så den ser lite fin ut. Så, vi måste stänga de här. Sen så får vi se när Kasper kommer in helt enkelt. Så ska vi övertyga honom om att den här är jättegod. Egen drink. Det här momentet har jag längtat till. Mest av allt kan jag säga här och nu. Nu får jag göra vad jag vill. Jag får freestyle, vilket är jävligt kul. Absolut vodka och vi har Bacardi här. Grejen är så här. Jag köpte en sån här racker, en glögjanne. Så jag tänker att vi kommer göra något kul med den här. En Alvisa. Råkar jag trolla fram här i bakfickan. Åh jävlar vad gott den luktar. Är den stark eller? Åh fy fan 40 prolle. En citron. Jag vet inte fan hur vi ska göra med den här. Men vi, Kasper snackade till om det där med hygien och grejer. Nu får han sin jävla hygien. I juletider, december månad nu. Kallt som fan är det. Varför inte lite julmus på det som grädde på moset? Alltså jag vet inte fan vad jag kan göra med helt ärligt. Nej, jag är lite schysst och häller lite mer här. Så, den ser inte så jävla trevlig ut. Vad fan, man dricker väl inte bara med ögat. Jajamän damer och herrar, då är det dags för mig att göra min berömda sista drink här. Tidigare har det varit väldigt mycket av sura karaktärer och bittra karaktärer. Men idag vill jag gå på en liten annan twist på det. Jag tänker att jag väljer ut spriten först. Jag kommer hålla det ganska lugnt ändå tror jag. Inget överdrivet riktigt. Vi har vodka där så jag kommer nog köra lite på det. Sen tar vi lite Sprite i också. Jag gillar vodka och Sprite men jag vill ha en extra twist på det. Så jag kommer köra lite Bullens pilsnerkorv här tänker jag. Så vi kommer ta lite vatten av den och sen har vi lite kapis här. Så vi tar lite kapisvatten och så blandar vi det med en tonic också. Så vi tar bort den och så tar vi bort vodkan. För jag känner nu när jag har en tonic då måste man ändå köra på gin. Inser jag nu ganska snabbt så vi tar bort dem här. Ja, så nu kör vi igång här damer och herrar. Behöver vi bara lite grann här. Och vi ser redan alla. Är Daniel, jag kommer spy. Det är så sjukt. Det är typ olja alltså. Alltså det här är så snuskigt. Ja, så vi kör i lite Bullens pilsnerkorv vatten här i känner jag. Så där ja, nu. Nu jävlar. Okej, nu ska vi ta ett litet sniff här. Hey! Nej, det är korv! Det luktar korv! Nu måste vi vara smarta för vi vill inte att Kasper ska känna smaken av någonting. Så då drar vi i lite kapris för att hinna kunna ta bort smak. Åh, jävlar! Ja, det där blir jättebra. I alla fall, jag brukar göra den här drinken aldrig. Jag har aldrig gjort det här förut. Det här är för att hämnas på Kasper egentligen. Bara för att inse att han ska aldrig hålla på med mig och mina smaklökar igen. Så drar vi in en hel sån. Det luktar inte jättedåligt. Men vi kör så. Och sen så tänker jag att vi kör i en liten skvätt gin. Sådär. Så. Boom. Och sen bara för att späda ut smaken tar vi lite Sprite här för att nu luktar det. Tänk er att det luktar kokt sur korv. Så luktar det. Så bara för att ta bort smaken och lukten så häller vi i lite Sprite. Och nu luktar det en Sprite drink. Då har vi kniven här. Så då spör vi egentligen bara omkring det här. Yes, så då är vi egentligen klara där. Där är min drink. Det ser väldigt bra ut. Jag är väldigt nöjd. Den här kommer ha en karaktär av korv, kapris med hint av gin och lite tonic citrusaktighet.
Magiskt. Men alltså, vad fan. Hej och välkommen Kasper. Hej. Tjena Kasper. Nej men jag orkar inte. Alltså det är alltid så att ni ska göra något skitäckligt. Jag tänker på julen. Jag vet inte vad de andra två har gjort, men jag tänker på julen. Jag tänker också på julen. Jag tänker på skidbacken. Jag måste säga att jag tänker på någonting kärleksfullt och kramgod. Aha. Kramgod. Ja du tänker så. Hela den biten alltså. Ja. Du får börja från vilket håll du vill. Du kommer ta en liten sipp. Du kommer liksom känna aromerna, smakerna. Sen kommer du ge ett litet betyg i ditt huvud. Gillar du den eller inte? Du sätter en siffra bara. Kom ihåg siffran och så tar du nästa. När du är klar, du berättar din feedback. 1-10. Ja, vi vet ju vad. 10. Jag kan säga att jag har gått in helhjärtat med det. Och det är skämpa. Ja, det gjorde du förra gången också. Men, ja, det sa jag faktiskt. Men den här gången är det annorlunda. Den här gången är det annorlunda. Jag kan säga, jag som inte var med förra gången, jag kan säga att den här har jag gjort med extra mycket åtanke. Jag har tänkt på den här länge. Nej, lite läskig. Oh! Vad fan garvar du där bak för? Vad fan vet du? Jävla f***, alltså. Vad fan? Åh, nej! Vad fan? Alltså, jag k***ar dig. Jag svär på... Vems är jag? Kommer så sönder dig. Vad fan har ni lagt i den här? Nej, alltså, har ni doppat ballen i den eller? Jag kände ju... De sju jävla sura haven och hans farmor på det. Du får jättegärna köra på den sista när du känner dig redo. Uff, alltså fuck, vad är det där? Åh, alltså ni fuck vad äckligt det där var. Nej, alltså fuck. Alltså nej, jag lovar den här, alltså någon har ju doppat ballen. Nej, det var min och jag kan berätta sen. Men nej, jag har inte gjort det. Alltså jag alla. Nej, alltså alltså, fuck, det är så riktigt, alltså fan. Nej, jag kommer börja gråta alltså. Alltså mamma, alltså hur kan man få så här någonting och bli så äckligt? Det är en talang att kunna vara så här jävla dålig. Alltså fuck. Det finns Sprite här, jag skämtar inte. Alltså, det är vanlig Sprite. Det här är värre än i somras. Alltså, har ni pissat i den här nej, också? Nej, ingen har rökt. Kolla hur rädd han är. Han är jätterädd. Han är så jävla rädd. Nej, jag vågar inte. Fuck it. Okej. Korre. Tjara, så är jag. Linus. Jajamän. Och Samuel. Okej. Vi kan börja med min här då. Om vi går igenom. Nej, alltså, det skakar i min kropp. Du tog två klunkar av min. Mm. Du tyckte den var... Bara okay. Haft i. Ja. Jag kan säga så här, det var... Ja. Ja, jo, nej. Ja. Jag behöver veta om jag ska till Sankt Görans eller inte. Okej. Jag glögg i den, sen tog jag den här rackan. Och sen hade jag... vad fan hade jag? Citron och julmust. Den är god, den är god. Den, jag kan säga att din var skitgod. Du tyckte det? Den var skitgod faktiskt. Vad sjukt. Alltså på riktigt, vad sjukt. Jag bara gjorde någonting. Alltså din var skitgod. Okej, Kasper. Ja. Och till min då. Specialar, kokos à la def kallar jag den då. Fina flarran, bakari. Och en trea absolut. Lite Dior, hallon, yoghurt. Men, de två speciella ingredienserna som jag har valt att använda. Lite chili och vitlöksmarinad ifrån vitlök där ja. Det kanske var det du kände. Jag tänker ju så här att du är en ganska stor och stark man. Så vi kör lite sambal olek i den här också. Och så shaker vi upp det. Och det var så mycket oljeprickar att jag var tvungen att täcka det. Så då körde jag lite så här trevliga grejer. Jo, dum i hela huvudet. Nej, alltså jag skakar hela min kropp nu. Så vi började lite klassiskt här med lite gin. Sen så fortsatte vi med lite... De burkarna är inte här. Vart är de burkarna? Nej, jag måste vara beredd att springa. Bullens pilsnekorvvatten. Och sen körde vi kaprisvatten i också. Spojar du med? Som du klunkar i dig i käften. Du är fullt jävla seriös. Jag driver inte det här. Du, alltså varför? Nej, alltså jag luktade på den här och bara okej, den här luktar lite typ kolanappar. Drack den, den var skitgod. Ser den här jäveln och bara okej, det är någonting sketchy as fuck. Fram med papperskorgen. Fy fan. Nej, alltså jag skakar i hela kroppen av de här två. Ni är äckliga individer. Ni är jävligt dåliga på det här. Rakt av, fuck det här. Alltså poäng, jag håller på att skaka. Jag mår så jävla dåligt. Det är helt sjukt. Samuel. Du får fan en 10 av mig. Nej. Jo, du får fan en 10 av mig. Ni två. Inte ens värdiga att vara i jävla rummet längre. Ni kan gå ut. Du har varit med i 3 jävla säsonger. Du är sämst. Jag känner mig helt jävla försörjd, men jag är helt ärlig. Alltså, no joke. Men, nu ska vi se då. Vem
som vinner och vem som förlorar. Får en varsin sån här liten kapsyl. 0.42! Ja. Det jag vill säga är att vi har hållit på och filmat det här nu i flera timmar. Så det kan ju ha gått upp och ner. Nu faktiskt känner jag att jag börjar nyktra till. Jag tror jag var högre förut. 0.47. Yes! Nej! Yes! Yes! 0.74! Åh jävlar! Jag har ett pris! Åh jävlar! Det är vinnaren hoppas jag. Till vinnaren. Vinner den här på riktigt? Du vinner. Nej, jag tackar och bockar som fan. Tusen tack för att ni kollade på den här videon. Om du tyckte den var bra, glöm inte att lämna en tumme upp. 10 000 likes. Och vi kommer då till ett nytt ställe och göra en till sån här video. Helt annat koncept kanske, jag vet inte. Ni får skriva vad ni tyckte och glöm inte att prenumerera på kanalen om det nya. Och vad har vi mer att säga? Ja, drick ansvarsfullt, riktigt. Ja, drick ansvarsfullt. Och vi ber om ursäkt till Kasper för att vi trollar lite. Eller vi, det var ju de här två rackarna. Alltså jag kan säga så här, jag visste om det. Jag tackar och åker. Ses i nästa video. Ha det bra. Tjena, tjena.